うん。あ、この人はあの人。本当だ。Jo, nej. Du måste ju lämna någonting på tavlan. Jag har ju ritat en gubbe, det är liksom... Jag kan inte rita. Ja. Bulle! Nu jävlar. Det ser jävla mycket bulle! Nu tar alltså familjen tar det seriöst. Det är ju kul. Det är skönt. Vad roligt var det. Brorsorna kommer. Fan, har fått en könssjukdom. Grattis! Grattis! Vad fick du för kul då? Ja, precis. Vad fick du för något? Ja, lite... Syfis. Hepatit. Jag som fick herpes. Åh, min går ju bota. Lillo dig. Jag tänker bara en vanlig. Internet connectivity and Windows 95 or later or Mac. Windows 95.